fram, vi får upp Love och Arvid. Ja, välkommen upp. Ja, Arvid, du ska börja allting. Vad är det för låt du ska köra? Sons, det gör hon. Du har extra tid. Ja, scenen är din. Upp och göra det här och vi tar inget ansvar för numren whatsoever. Love, du ska köra en låt nu. Vilken har du valt? Jag valde en Fångad av en storm. Ja, vänta, jag måste upp här. Jag hörde, ja men vad fan, från tre snubbar där bak. Fuck you! Ja. Vill du ha stativ eller bara mick? Scenen är din.
reaktionen bara. Ja. Nu har smågrabbarna fått göra sitt, men då är det inte mer än att jag får köra en liten lip-sync.